dagens program så kommer vi prata om att, eller rättare sagt, hur man urskiljer Guds röst. För vi tror att Gud talar till alla sina barn, han talar till alla människor, han vill att alla människor ska komma in i hans stora omsorg om och vad han tänker och tycker om oss, men också vad han har förbestämt vårt återlösta syfte etc. Gud vill umgås med oss, Gud vill tala till oss, han vill att vi ska lära känna hans röst. Och till min hjälp har vi återigen Magnus Sund. Tack. Kul att du är här. Tack så mycket, roligt att vara här. Magnus Sund, för dig som inte känner Magnus. Magnus är ju en förkunnare som reser i lite olika sammanhang och har varit en herrentjänare i många år etc. Bor för övrigt nu i Amerika, Kalifornien. Stämmer. Men är på väg tillbaka till Sverige genom en snar framtid här. Precis. Magnus, vi ska laborera lite kring det här, men jag tänker börja att vi tar vårt avstamp ifrån profeten Samuel, som inte innan han var profet, eller rättare sagt innan han hade upptäckt sin kallelse. Han befann sig i Elis hus, i templet. Han bodde där, det här är Gamla testamentet. Och så börjar han höra en natt att någon ropar hans namn. Precis. Och det här sker tre gånger. Han tror att det är Eli, prästen, som ropar efter honom, men prästen säger det är inte jag. Till slut förstår prästen att det kanske är Gud som kommunicerar med pojken. Och så får Samuel börja urskilja, lära känna Guds röst. Och jag tror att det är så med oss alla, Magnus, att någonstans så talar Gud till oss. Han kommunicerar till oss. Han vill föra över hur mycket han älskar oss och vilka planer han har för oss och vill hjälpa oss i vardagen etc. Ja. Men vi urskiljer inte. Vi tar det för våra egna tankar. Vi tar det för någon känsla på insidan som vi inte riktigt förstår, eller vi tar det för att det är slumpen, det är omständigheter etc. Och så förstår vi inte att Gud kommunicerar någonting med oss. Jag tror att du har helt rätt. Men genom övning så kom Samuel fram till att det här måste vara Gud som talar med mig, och så var det. Precis. Och där tror jag att det fortfarande är så. De flesta människor jag känner, och min egen erfarenhet också, är att det ofta är så att Gud kanske väldigt starkt initierar någonting. Och sen är det som att när man väl har kommit in på det här spåret som Gud initierade, det kan ha varit en längtan, man har längtat efter kanske att höra Guds röst eller att be för sjuka, eller så får man en, som det står i den engelska översättningen, det står det att suddenly, att det är ett plötsligt ögonblick, och så plötsligt så kommer det över. Men sen är det nästan alltid som att sen måste man öva och upptäcka det här. Så att man får en start, det öppnas, och sen så är det ett upptäckande där man får lära känna det här. Och även Gamla testamentet talar ju om profetlärjungar, när profetlärjungarna var samlade runt Elia eller Elisa. Så att även i Gamla testamentet, fast det var oftast ett suveränt, Guds ande kommer suveränt över profeten eller profetissan, så fanns det även där ett lärande. Och jag tror att det är likadant idag. Att vi kan urskilja Gud med alla våra sinnen. Precis som vi kan urskilja verkligheten med alla våra sinnen, den fysiska och påtagliga verkligheten. Men att vi behöver träna oss att urskilja hans röst. Just det. Och det är ju en spännande resa. Verkligen. Ja. Jag måste berätta en rolig sak som jag kommer att tänka på nu. Jag har ju en vän som innan han var troende så var han ute på krogen. Jaha. Och sen kom och när han kom ut ifrån nattklubben eller krogen där och satte handen i fickan, så var det en lapp där som det stod Jesus älskar dig. Ja. Och han, vad är det här liksom? Okej. Han var ändå från en kristen bakgrund eller kristen familj så, men han hade valt att gå ett annat liv. Valt att leva ett annat liv. Och så tänkte han, ja okej, det är någon som har lagt det i min jackficka, vad konstigt. Sådär. Sen kliver han på spårvagnen i Göteborg. Sätter sig vid en plats, slumpartat. Och på andra sätet bredvid honom så är det någon som har skrivit med tändstickor
Jesus älskar dig. Mm. Där någonstans börjar poletten trilla ner. Ja, just det. Sen var det en serie av andra event som hände, men lite så är det. Ja. Att Gud vill, han vill prata med oss, men vi, ibland så ja, han repeterar också. Och det är där vi börjar lära känna att det är han som pratar med oss. Magnus, bara lite spontant. Hur upplever du, innan vi går in på hur man kan börja öva etc. Hur upplever du att Herren har lett dig i att urskilja hans röst? Oftast, alltså för mig började det med att jag insåg att jag känner saker. Och allt det jag känner är inte bara jag, utan att jag faktiskt ibland får känna vad andra människor känner, men också få känna vad Gud känner. Både för sammanhang, städer, människor. Kombinationen med att jag upplevde att Gud började tala till mig där, det påminner väldigt mycket om mina egna tankar. Men när jag väl prövade att sätta ord på det jag kände till människor, så att har du upplevt att du brottas med det här och det här, eller att du har en längtan efter att göra det här och det här. Och det mer och mer blir vanligt att folk sa, ja det stämmer, jag har precis bett för det här, eller ja det längtar jag efter. Och jag insåg att, men vänta nu, Guds röst låter väldigt mycket som mina tankar. Och kombination med den här känslan, att jag försökte lägga ihop de här, vad jag känner och vad jag upplever som att Gud talar. Och det blev på något sätt starten. Och jag insåg att Gud talar till alla våra sinnen. En del människor upplever kanske starkare att de ser saker, andra att de hör saker, känner. Men precis som vi har de fem fysiska sinnena, så talar Gud till våra fem fysiska sinnen. Och läser man kyrkohistorien så, så ser man att det här finns i hela kyrkans historia. Med troende som på olika sätt upplever. Jag har en kvinna i församlingen som vi går till nu i Kalifornien. Hon känner lukten av olika saker. Och så har hon tränat sig att förstå vad olika saker betyder när hon känner. Hon känner den fysiskt, men den betyder olika. Ibland kan hon säga, nu känner jag lukten av det här och det här. Så snart kommer någon som bär med sig det här. Och så kan vi sitta och vänta, och mycket riktigt, 5 minuter senare, precis det hon har beskrivit, kommer med någon person. Varit väldigt fascinerande att följa henne i det här, att hon känner lukter, hon känner dofter. Just det. Men det här är ju spännande, att någonstans så de fem sinnena som är det naturliga, det återfinner vi också i skriften på något sätt. Att våra hjärtans ögon, vi vet att vårt fysiska hjärta har inte ögon. Nej. Men det talar om vår inre människas ögon. Så att vi kan se, vi kan höra, vi smaka, kan känna och se att Herren är god. Just det. Och då tror jag att det är naturligtvis ett större perspektiv än bara att fysiskt smaka, men jag tror att vi kan få uppleva att vi känner som en smak av honung eller sött eller kanel eller vanilj. Och har vi då tränat våra sinnen och så frågar vi, allting är ju en dialog. Jesus, nu känner jag, har inte ätit någonting, men jag känner den här ljuvliga vaniljsmaken. Vad betyder det här? Och så kanske Herren säger, nu kommer jag med min härlighet. Och när vi då kopplar tro till den upplevelsen, så förlöses ju den verkligheten som är bakom. Om det är som att det finns en inbjudan till en dörr, som du brukar prata om. Det finns en dörr. Och jag får inbjudan till att sätta tro till det jag upplever. Och då förlöses det. Det är ju lite som Petrus, han får inbjudan att gå på vattnet. Men han måste kliva ur båten. Och på samma sätt här så får jag en inbjudan. Det är som att jag får ett ögon, ett smak. Det här, är vad jag vill komma med. Och när jag sätter tro till det och går på det, så förlöses det andligt. Just det. Så att alla fem sinnen. Ja. Jag vet ju, i ett tidigare program så pratade vi om att du börjar öva dig själv. Ja, i din bristfälliga liksom, kunskap i hur man kan lära sig etc. Ja. Såklart. Och ta sig igenom det, och sen hur hjälper du någon?
Hur började det för dig och sen hur hjälper du någon att för mig var det ju, ja, precis, för mig var det den här längtan att jag ville höra Guds röst och så jag gick upp till våran tunnelbanestation i Stockholm och så tryckte jag ner alla tre hissarna och så och ingen som var där, jag tyckte det var lite pinsamt och så frågade jag Jesus, du vet vilken hiss som kommer först, om jag trycker på knappen, kommer höger, mitten eller vänster hissen först? Och så tyckte jag att jag kanske hörde mitt hissen, så tryckte jag på knappen och så kom vänster hissen och så bara okej, okay, så låter det inte när Herren talar. Och sen tog jag det vidare till samma upplevelse fast för människor jag var trygg med och delade det. Och sen allt eftersom jag sökte det här så växte den här gåvan och jag upplevde mer och mer att när jag delade det jag var osäker på, är det här jag eller är det Gud? Och att det ofta stämde så fick jag ju mer tro. Och Paulus han säger ju i Romarna, vi profeterar i mått av våran tro. Så att allt eftersom tron ökade så ökade gåvan också. Och då fick jag mer och mer olika typer av upplevelser och kanske lite mer detaljerade ord och lite mer information och så blir det ju en vandring att man får pröva sig fram. Och där tror jag att den största fienden kanske är att vi är så rädda för att göra bort oss. Vi är så rädda att göra ett misstag. Just det. Men jag tänker så här att om vi är ödmjuka och vi är kärleksfulla mot människor så gör inte det så mycket. Det är när vi kommer uppifrån och säger att det här säger Gud till dig, du måste... Just det. Att de har liksom ingen möjlighet att pröva, för skriften är ju tydlig med att vi ska pröva det profetiska. Så om jag säger att det här är min upplevelse, stämmer det? Finns det ett gensvar i ditt innersta? Så gör det inte så jättemycket om vi gör fel. Nej. Jag tänker att det här är lite som att vara en brevbärare. Mitt arbete är att leverera post, ett meddelande. Och sen har jag gjort min del. Och om jag misslyckas med att jag ger fel brev till någon så behöver jag inte ha så dåligt samvete över det, utan jag får försöka igen. Ja. Och där kan man ju faktiskt börja lite som du säger då, att man kan ju börja med väldigt ödmjukt och säga att jag tror mig uppleva, men jag kanske är helt ute och cyklar. Precis. Man liksom monterar ner det på en nivå att jag är inte säker på om det är Gud, men om det är Gud, lyssna på det här och pröva det i ditt hjärta. Man kan ju ha hängslen och livrem här såklart. Ja. Inte för egen del, men för att personen inte ska behöva liksom, inte ska låsa fast sig vid ett felaktigt ord, utan faktiskt kan urskilja och slänga bort om det inte är bra. Ja. Nej, men det är precis det jag brukar säga till folk, att om du delar, om du berättar det här är vad jag tror och du får pröva det, så är det väldigt, väldigt sällan som folk inte uppskattar det. Och även om det skulle vara så att det visas att det är inte 100 och det liksom resonerar inte 100 med den människan, så är det väldigt, väldigt sällan som jag har mött människor som inte uppskattar att man försöker. För man tar ju ändå en risk. Ja. Jag utsätter mig ändå för en viss risk när jag säger att jag tror att Gud eventuellt har pratat med mig om dig och han sa det här. Vad tror du om det? Just det. Och det förstår ju människor någonstans att vänta nu, den här människan vill ju mig väl. Den försöker ju förmedla någonting. Så att jag, som du är, jättebra. Magnus, här vet ju både du och jag att här finns ju såklart 1001 överdrifter som har skett i historien och sådär. Och jag tror att många, när vi pratar om det profetiska nu, så kanske man har en viss bild. Man har varit med om övertrampen. Du ska gifta dig med si och så, eller du ska åka dit och du ska göra det och du ska göra det. Det finns manipulation och kontroll, och det har funnits något osunt och något som inte har varit helt bra för människor också. Ja, absolut. Och det är inte det vi pratar om nu. Nej, verkligen utan inte. Utan vad vi pratar ju om är ju någonstans det som bygger upp, det som ger tröst och det som liksom är av godo. Ja. Det som resonerar, som du säger, i människors hjärtan. Och det tror jag kan vara rätt viktigt att ha med i den här diskussionen också, för att vissa har gjort bra erfarenhet och vissa har gjort dåliga erfarenheter av att ta emot ett ord. Ja. Så.
Och där måste ju vi på något sätt, jag vet att en förkunnare från Amerika sa ganska nyligen, att, och det är ingen ny uppenbarelse heller, men att det kan vara rätt bra att tracka när man är en som levererar, tränar och testar att höra Herren för andra människor etc. Att man faktiskt följer upp de orden. Ja. Så att man inte binder upp människor, utan faktiskt kan också säga att du, nej, det blev inte som jag upplevde att Gud sa till dig, och då tar jag ansvar för det. Ja. Då måste jag ha hört fel, och då kan du släppa det. För att om det inte är, om det är Gud, så kommer han göra det. Om det inte, så kommer han inte göra det. Så då kan du släppa det och gå vidare. Ja. Jag tror det är viktigt att ha med detta i allt detta också. Men hur, när du tränar en grupp människor som är hungriga på att börja förstå hur Gud kommunicerar till dem, hur hjälper du dem? Hur har, vad är det för pedagogik? Alltså grundfundamentet är ju att Gud älskar oss, att han faktiskt vill tala till oss. Så att försöka lägga den först, att Gud älskar dig och han vill kommunicera med dig. Mm. Vi får och vi hör hans röst, och alla kan profetera, de här bibelorden som man brukar citera dem. Och utifrån det tala lite om att dels hur man kan uppleva Guds röst, det här vi har pratat om, att Gud talar på till de olika sinnena. Någon känner mer. Mm. Någon annan kanske förnimmer med ögonen, någon annan tycker att de hör och så vidare. Och allt är legitimt. Det är inte så att det ena är bättre än det andra. Yes. Och att den här svaga förnimmelsen, den kan vara minst lika stark som att man får en öppen syn eller att man hör ett hörbart tilltal. Och sen att uppmuntra människor att våga pröva. Mm. Att helt enkelt fråga den helige Ande, vad önskar du säga till Jonathan i den här stunden? Och sen tror jag att det handlar väldigt mycket om att öva sig själv i någon form av inre stillhet. Alltså vi lever ju i ett liv där det oftast är, det är väldigt mycket tempo, det är väldigt mycket intryck. Vi har svårt, inklusive mig själv, att inte ha en stund där vi inte får något form av flöde serverat till oss. Mm. Det är svårt att bara gå hemifrån utan mobilen. Mm. Men att ta en stund, jag försöker ta en stund varje morgon där jag bara övar mig i inre stillhet. Där jag sätter mig, jag försöker stilla mig, och sen så försöker jag tumma min tanke, inte på något nyändligt sätt, utan bara inte tänka på någonting, och så bara upprepa namnet Jesus och bara känna hur hans frid fyller mig. Och då har jag märkt att ju mer den här stillheten bor i mig under dagen, inte så mycket påverkad av stress, ju lättare har jag att höra Guds röst i vardagen. Mm-hmm. Så att om jag är i ett sammanhang där jag vet att det förväntas att jag ska dela ord till någon, och jag märker att, men vänta nu, jag har inte stillheten, så försöker jag liksom, Jesus, hjälp mig att vara stilla, hjälp mig att ha frid. För på samma sätt som det är mycket lättare för mig att höra din röst om jag inte tänker på annat, om jag inte pratar själv, så tror jag att det är likadant med Gud, att det är lättare för mig att höra hans röst om jag inte pratar själv, både i tanke och ord, och om jag inte tänker på annat. Utan att jag fäster min uppmärksamhet på samma sätt som jag fäster min uppmärksamhet på dig. Bara att titta åt ett annat håll när man har ett samtal med någon kan göra att man plötsligt, så hör jag inte längre vad du säger, fast jag fysiskt hör din ord, men jag registrerar inte vad du säger. Och att det är likadant med min gudsrelation. Så kombinationen är att Gud älskar oss, och han talar till alla våra sinnen, och att försöka hitta en inre ro, och sen pröva. Just det. Ju mer vi prövar, ju bättre kommer vi bli på det. Som allt annat, det vi tränar på blir vi bra på. Just det. Och att det är helt okej om vi är ödmjuka och ger det vi upplever med respekt och värdighet till människor, så är det okej om det inte blir helt 100. Just det. Och att vi inte får det 100%. Och jag tänker så här, om någon skulle ge mig ett ord
Och det visar sig att 40% av det här ordet var Gud och 60% av dem, så är det ju ändå fantastiskt att jag fick ett ord som innehöll 40% av det Gud skapar universum och faktiskt talar till mig. Just det. Och även om det bara skulle vara 10% så är det fantastiskt i sig också. Just det. Så det måste inte vara 100%. Nej, nej. Såklart. Och där ska ju vi som tar emot ska ju pröva såklart ordet. Precis. Och det är ju en viktig undervisning också. Ja. Jag tänker lite på, det här var en pedagogik. Jag tror att det finns så många olika pedagogiker. En pedagogik, Magnus, som jag brukar använda, det är att ofta så lyfter vi ju fram en människas behov. När någon kommer i en förbönssituation och ber om att be för mig, för jag behöver verkligen veta nästa steg i livet. Sådär, och jag är osäker på vad det handlar om. Då har vi ju fått en kunskap om vad den personen vill att vi ska be för. Mm. Och så har vi ju fått ordet. Vi vet ju utifrån den egna erfarenheten av Gud, men också det skrivna, den allmänliga uppenbarelsen om Gud, om vad hans vilja är. Vi vet att det är Guds vilja för människor att veta vad som komma skall, att det finns förberedda gärningar, att det finns en kallelse, det finns ett återlöst syfte för varje individ etc. Och då kan man börja be det. Men ofta när man ber, då börjar man i det naturliga, ber den utifrån den Guds kunskapen man har och man vet Guds vilja. Men så i den förbönssituationen så kommer det alltid komma tankar som inte är premediterade, alltså tankar som man inte har tänkt innan. Mm. Det kommer upp en bild som man inte förstår, som inte har någonting med sammanhanget att göra. Ja. Och så delar man detta. Låt mig ge ett exempel. Vid ett sånt här förbönstillfälle så kommer en kvinna som har en allvarlig sjukdom och vill att jag ska be för henne. Och jag ber utifrån att hon har bett mig att be för sjukdomen. Men så kommer det någonting helt annat. Mm. En helig ande säger någonting helt annat bortanför det som... Och det är en tanke. Mm. Och tanken är att det finns en son som ligger... ordet kom på engelska faktiskt. There's a son heavily on your heart. Det är en son tungt på ditt hjärta. Mm. Och det är ett kunskapens ord. Jag vet inte mer än så. Så att jag ber utifrån den kunskapen jag har. Men så när jag bett i den kunskapen så får jag någonting annat. Och så delar jag det med henne. Och det jag inte vet är att hennes son har nyligen gått bort. Okay. Och hon bär sonen. Mm. Det är en sorg. Mm. Och det här ordet blir till sån tröst och uppmuntran. Mm. Det var bara en kort mening. Men att Gud såg henne. Ja. Och han visste att du kommer nu med den här svårigheten i ditt liv. Men jag känner också till det här. Mm. Och jag ser din situation. Det blir sån tröst och sån att hon blev sedd och bekräftad och kände att Gud var med henne. Mm. Och det här brukar jag uppmuntra människor i att någonstans att när du ber, börjar det naturliga att be för människor sådär utifrån den kunskapen du har, men så kommer det poppa upp saker. Ja. Ofta vet ju du och jag att ibland så ber man och så kommer man in i en flödesbön också. Mm. Och så ber man ut bibelord som man får etc. Ja. Men där kan man switcha ifrån att bara be bibelorden till att säga att du, jag upplever att den helige ande säger att det finns hopp för din framtid att ge dig ett förväntat slut. Mm. Jeremia 31. Mm. Så att du talar skriften ifrån Herren. Ja. Och det på något sätt, för mig har det varit en fantastisk att se människor kliva in i att börja profetera. Man går ifrån att bara be utifrån kunskapen till att be bibelord som kommer till en, till att börja tala bibelorden som om de kom ifrån den helige ande. Ja, precis. Ett nu-ord. Ja. Det jag märkte i mitt liv, det var att jag kunde vara ute och promenera med min hustru, så kunde jag säga, och titta på henne där, vad lik hon är någon vi känner. Just det. Och så tittar min hustru och säger, nej, de är inte alls lika. Men jag tycker att de är jättelika. Mm-hmm. Och så hände det ganska ofta. Och det var samma resultat varje gång. Nej, men jag tycker inte alls de är lika. Mm-hmm. Tills jag började inse, men vänta nu. Kan det vara så att Gud påminner mig just det. Om den här människan som jag tycker hon är lik? Just det. Och när jag då började be, när jag fick den tanken att vänta nu, det här kan ju vara Herren som vill påminna mig. Mm-hmm.
Och det fortsatte under en ganska lång tid att jag ofta såg människor jag tyckte var lika andra, och min hustru tyckte aldrig de var lika, de här personerna. Men jag började be för de här personerna, och då kom ju precis det här som du beskriver, att när jag då började be för Sofia eller Johan eller vem det nu var jag tyckte, då fick jag också upplevelser som att Gud visade mig, Johan kämpar med det här just nu. Eller Sofia behöver styrka i det här. Och när jag då kanske skickade ett sms eller ringde till dem, så visade det sig att det stämde precis. Och de var så här, hur visste du det här? Nej, men jag var ute och gick, och så tyckte jag att jag såg en som var lik dig. Och så började jag be för dem, för dig. Och då fick jag den här, som du beskriver, kunskapen eller meddelandet från Gud. Och det visade sig att det var ganska ofta så. Så när jag ser folk som jag tycker är lika någon, så be för dem en kort bön. Och om jag då känner att, vänta, nu kommer ju anden över mig, då vet jag att ja, men det där var inte bara jag som faktiskt i det naturliga tyckte att den här personen var lik. Så att, det brukar jag säga till folk, att tycker du att, någon, att du ser någon som du känner igen, så be för dem. Och det gör jag även om jag tycker någon är känd, det är någon jag inte känner. Det kan vara en kändis. Åh, det var likt George Clooney. Då ber jag för George Clooney en stund. Eller det där var likt någon annan. Och ibland så upplever jag att Gud bara talar till mig om de här personerna, och så kan det vara så att man sen kanske på nyheterna får höra någonting, att man har bett för någon som har kämpat med sitt äktenskap, och så kommer det fram att de här kändisarna, de kämpar sitt äktenskap. Så Gud, han vill ju använda oss långt utanför bekantskapskrets, långt utanför. Så att du och jag kan ju få sitta här och vara med och positivt påverka människor som vi kanske aldrig naturliga har möjlighet att nå genom bön. Tack Magnus, det här har varit fantastiskt. Tack så jättemycket. Jag tror att det är ett uppmuntran till dig som sitter där ute också. Kom ihåg nu, du kan börja fråga Herren om att han ska visa dig saker, att när du ber att du ska få saker och ting för andra människor, så kommer han möta den längtan och den bönen som du har. Var välsignad och titta på oss snart igenom.